Hej Jennifer, kan du presentera dig själv? Ja, hej. Jag heter Jennifer Arnqvist och studerar biomedicinsk analytiker. Jag är även styrelseledamot i Vårdförbundets studentstyrelse. Och idag så är vi på världskongressen för biomedicinska analytiker i Taiwan. Vad har hänt idag på studentforumet? Idag så fick varje student presentera sig själv och därefter gick vi över till att länder fick presentera sina utbildningar. Vilka är det som har hunnit presentera idag sina länders utbildningar? Idag var det Norge, Sverige, Japan och Taiwan som fick presentera sig. Var det någonting du tänkte på? Var det stora skillnader eller likheter? Ja, det fanns ju likheter men även skillnader. En skillnad var bland annat möjligheten till vidareutbildning i de olika länderna och även skillnad på hur man får sin legitimation. Till exempel i Japan och i Taiwan så skriver man en examination för att få sin legitimation. Medan i Sverige så skickar man in sitt examensbevis till Socialstyrelsen. Så det var en skillnad. Vad har ni mer gjort för någonting idag? Idag var vi på en välkomstceremoni där Taiwans president höll ett tal och berättade om en episod i sitt liv där han tackade biomedicinska analytiker. För han insjuknade och man misstänkte att han hade fått SARS. Men tack vare biomedicinska analytiker och deras arbete så kunde det uteslutas. Vilket han tackade biomedicinska analytiker för. Vad roligt, vilken fin hyllning. Vad är det som kommer hända imorgon? Imorgon så kommer fler länder att få presentera sina utbildningar och därefter kommer det bli vidare diskussioner. Spännande. Vi ses imorgon. Ja, vi ses imorgon.